Välkomna att fira gudstjänst med oss i Bergums medeltida kyrka. Idag är det kyndelsmässodagen och vårt tema är ljuset. Jesus är världens ljus. Det kan vi läsa i Bibeln. Vi ska få höra om hur Jesus bars fram i templet när han var liten. Idag ska ni få lyssna till orgelmusik och sång av Linnea, Alva och Elin som är några av Elises orgelelever. Kollekten idag går till Kyrkosångsförbundet i Göteborgs stift. Kyrkosångsförbundet brukar bland annat ordna barnkörläger på Ås stiftgård. Kören Unga Röster från Bergum brukar vara med på körläger där. Vi får nu lyssna till kyrkklockorna som ringer till gudstjänst i Jesu namn. Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Här kommer en helt ny dag som ingen har använt förut. Och här kommer också jag. Kom och lyssna, Gud. Kom och tänd ditt ljus i mig, Gud. Ibland är det inte så lätt att vara det där ljuset, varken för sig själv eller för andra. Det kanske mer är som små åskmoln som går omkring. Då, när vi känner oss så eller ledsna, så får vi komma till Gud och lägga våra liv i hans händer. Vi får tillsammans be överlåtelsebönen. Gud, allt jag gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått. Allt ont och allt gott. Ta hand om det, Gud. Amen.
Upplyft era hjärtan till Gud och låt oss lyssna på dagens heliga evangelium som är hämtat ifrån Lukas evangeliet kapitel 2. När tiden var inne för deras rening enligt Moses lag tog Josef och Maria Jesus till Jerusalem för att bära fram honom inför Herren. Det står nämligen i Herrens lag att varje förstfödd av mans kön skall helgas åt Herren. Och för att offra två turturduvor eller två unga duvor, så som det är föreskrivet i Herrens lag. I Jerusalem fanns en man vid namn Symeon, som var rättfärdig och from, och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom, och den helige anden hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet, och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lag, tog han honom i famnen och prisade Gud och sade: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk. Ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Hans far och mor förundrade sig över vad som sades om honom. Och Symeon välsignade dem och sa till hans mor Maria: Detta barn ska bli till fall och upprättelse för många i Israel och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå ett svärd för att mångas innersta tankar ska komma i dagen. Där fanns också en kvinna med profetisk gåva, Hanna, Fanuels dotter, av Aschers stam. Hon var till åren kommen, som ung hade hon varit gift i 7 år. Sedan hade hon levt som änka och var nu 84 år gammal. Hon vek aldrig från templet utan tjänade Gud dag och natt med fasta och bön. Just i den stunden kom hon fram och hon tackade och prisade Gud och talade om barnet för alla som väntade på Jerusalems befrielse. När de hade fullgjort allt som var föreskrivet i Herrens lag återvände de till sin hemstad Nasaret i Galileen. Pojken växte och fylldes av styrka och vishet, och Guds välbehag var med honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Har du gått vilse i en mörk grotta eller i en riktigt tät och mörk skog någon gång? Eller blivit inlåst på en mörk vind? Eller bara inte kunnat släppa tanken på att det kanske står ett spöke eller en mördare bakom min dörr när man plötsligt vaknar i sin säng mitt i mörka natten? Om du har det, så vet du hur glad man blir när man ser ljus igen. Och vet du det, förstår du kanske varför den gamle Symeon blev så glad när han såg Jesus. För lika mörk som grottan, skogen eller vinden är, lika mörk var den här världen för Symeon. Han visste att världen behövde ljus. Och när han såg Maria med barnet där i Jerusalems tempel,
Då bara visste han att ljuset kommit. Att Jesus var världens ljus. Simeon tar barnet från Maria, håller det i sin famn och sjunger sin lovsång. Det är häftigt att han i sin famn håller en 6 veckors gammal bebis. Och bara vet i djupet av sig att det är själva ljuset. Räddningen för hela mänskligheten som vilar i hans armar. Lite som Martin Luther King. I still have a dream. Mötet med Kristus gav honom hoppet och visionen att envist kämpa mot rasåtskillnaden med icke-våldet som metod. Gud valde att stiga ner och bli människa. Valde att dela livet med oss alla som lever på jorden. Världsläget gör att vi ibland kan känna tvivel om att Gud verkligen finns här. Men det gör han. Genom historien har människor fått se och uppleva Kristus närvaro. Precis som Martin Luther King i 60-talets USA. Till tröst, till hopp, till glädje. Det är mening med att envist kämpa vidare för Guds rike. Lite som i den där berättelsen som du har, Sofie. Ja, det finns ett ordspråk som säger: se inte ditt liv som en droppe i havet. Se ditt liv som ett ljus i mörkret. En man var ute och gick längs stranden. Där fick han se mängder av sjöstjärnor som hade spolats upp på stranden. Mannen fick syn på en liten pojke som gick en bit bort och slängde ner något i vattnet. Vad gör du? Frågade mannen. Jag slänger tillbaka sjöstjärnor i havet. Om de ligger kvar där på stranden, dör de, svarade pojken. Men ser du inte att det ligger flera 100 sjöstjärnor här? Frågade mannen. Och det spelar ingen roll hur många du kastar i havet. Lika många kommer att sköljas upp av vågorna igen. Pojken plockade upp ytterligare en sjöstjärna och tittade på den. Men det spelar roll för den här, sa han. Och kastade tillbaka sjöstjärnan i havet. Ja, det finns så mycket som är fel i världen. Och ingen kan hjälpa alla människor som har det svårt, förstås. Men vi kan välja att göra så mycket vi kan. Men då behöver vi sluta att liksom treva fram i mörker. Så låt oss istället tillsammans med Simeon ta emot ljuset i våra hjärtan och i vår värld. Och följa honom som sa: jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörker utan ha livets ljus. Amen. Låt ditt ljus växa fram dag för dag inom oss. Låt ditt ljus växa fram dag för dag inom oss. Då kan vi leva, då kan vi älska, då kan vi leva och se Yeah.
Låt oss be kyrkans förbön. Jesus, Guds son, du ljus i mitt inre. Låt inte mörkret få tala till min själ. Jesus, Guds son, du ljus i mitt inre. Öppna mig för din kärlek och frid. Jesus, Guds son, du ljus i mitt inre. Låt inte mörkret få tala till min själ. Jesus, Guds son, du ljus i mitt inre. Öppna mig för din kärlek och frid. Vi tänder ett ljus och ber. För den värld som du har skapat och för alla människor som du älskar. Särskilt ber vi för människor som blir förföljda. För dem som flyr sina hem och sitt land. För dem som svälter och är sjuka. Om fred och läkedom i olika konflikter. För de länder och organisationer i världen som har makt, pengar. Om vishet för kungar, presidenter och ledare. Att ditt kärleksljus får lysa igenom allt. Hör vår bön. Jesus, Guds son, du ljus i mitt inre. Låt inte mörkret få tala till min själ. Jesus, Guds son. Vi tänder ett ljus och ber. För människor som drabbats av sjukdom och nöd. För alla länders oro och krafttag kring pandemins verkningar. Att vaccinet ska nå ut till alla länder, fattiga som rika. För människors längtan efter gemenskap, närhet och värme. Att ditt kärleksljus ska fortsatt lysa upp våra dagar. Hör vår bön. Jesus, Guds son, du ljus i mitt inre. Låt inte mörkret få tala till min själ. Jesus, Guds son, du ljus. Vi tänder ett ljus och ber. För de som är äldre, för de som är unga, för dem som lever i familjer och för dem som lever ensamma. Ge oss alla kraft och mod att utvecklas, växer och mognar som människor. Lys upp vårt inre, lys upp alla gömda vrår. Så att vi ser allt gott som du har skapat i oss. Att ditt kärleksljus får värma oss. Hör vår bön. Jesus, Guds son, du ljus i mitt inre. Låt inte mörkret få tala till min själ. Jesus, Guds son, du ljus. Vi tänder ett ljus och ber för din kyrka här i Angered och Bergum, men också i hela världen. För alla människor som arbetar och verkar här i vårt distrikt. För oss själva och för de människor vi tänker på, som vi tycker om och älskar. Särskilt idag tänder vi ett ljus
för Charlotta. Att du fortsatt välsignar henne. Att du fortsatt välsignar hennes familj. Och att du leder henne i hennes nya tjänst. Låt ditt kärleksljus aldrig svika henne. Lovad vare du som låter ditt ljus lysa klart i världen och i våra liv. I Jesu namn. Amen. Och tillsammans ber vi Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin frid och fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Kära Charlotta, det är ju egentligen inte roligt att stå här idag, för jag kommer att sakna dig. Idag är temat uppenbarelsens ljus, och kanske inte alltid uppenbarelse, men ljus har du ofta kommit med. Ibland lite åskmoln, men alltid med ljuset som segrar. Du är en ärlig människa, och det uppskattar jag så oerhört. Men framförallt så tänker jag att människorna här i Angered Bergum
har känt och erfarit det som man skulle kunna säga karaktärisera dig. Någon skrev en gång i en platsannons: vi söker någon med ett herdehjärta. Om jag skulle fotografera en person och säga: det där är någon som symboliserar ett herdehjärta, då skulle jag nog fota dig, Charlotta. Din kärlek till församlingen och din kärlek till uppdraget att sprida ljuset lyser igenom hela tiden. Du är en fantastiskt duktig präst och en fantastisk varm och lysande människa. Vi kommer att sakna dig jättemycket i Angereds församling, i Angered Bergums distrikt och i Nylöse pastorat. Samtidigt så tänker jag att vi kommer att kunna liksom känna spåren av din närvaro efter 10 år här på många sätt. I allt det som du har gjort och betytt. Du ska få en tulpanbukett. Det är blommor av hopp, tänker jag. Här i finns det då en present som har anknytning till Angered Bergum. Och anknytning till någon slags djur som både du och jag är ganska förtjusta i. Du kommer att få någon ytterligare present, men den är på väg. Så tack snälla, tack fina Charlotta. Och Gud välsigne dig i det nya. Tack Maria. Vad fint. Skönt att jag har glasögon. Ja, jag är glad att få bli avtackad just idag på kyndelsmässodagen när vi firar världens ljus, Jesus. För det är just ljus som jag tänker på när jag tänker på de här 10 åren. Med alla sköna människor här i bygden, i Angered Bergum. Det finns en dikt av Claes Andersson som går så här: solen, solen, skriker barnen. Men jag ser bara solen. Jag har älskat att vara med alla barn här i våra kyrkor och församlingshem. För vi vuxna, vi glömmer ju ofta det där viktiga. Och då så påminner ni barn oss när ni skriker: solen, solen. För livet måste vara på riktigt. Tack alla barn. Och så har jag med mig ett ljus. Det här är ett vanligt tårtljus. Men en annan gång här så hade jag köpt sådana här fräcka magiska ljus på Buttericks. Som lyser och så släcks de då när man blåser. Och sen så, så börjar de lysa igen. För att jag har mött så många människor som här som har lärt mig att det är så viktigt att hålla fast vid det man tror på. Själva livsgnistan. Och då kan man ibland tro att det där ljuset har slocknat. Men nej, det lyser igen. Det här lyser inte, men det magiska ljuset, det lyser. Och här har jag exempelvis träffat människor som inte ger sig förrän det blir rätt. Och då kan det gälla allt från längden på en flaggstång till sättet man tar hand om en granne som dött alldeles ensam. Hur man tar hand om den personen. Eller det kan gälla att slippa tippen i Vrossered. Eller kämpa för lantgården här i Bergum. Och här har jag träffat människor som åkt på svåra smällar. Och varit nere i mörka, djupa dalgångar. Men som ändå valt livet. Igen. Och igen, tack alla fantastiska människor, små och stora. Gud välsigne er.